Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Och Promkanalen Fastigheter. Säsongens sista hemmamatch började trögt för Heltons handbollstjejer i Sundsdags sporthall. 0-4 mot bottenlaget Kärra efter 8:47. Men Helton kom in i matchen så småningom med hjälp av Emmy Holsten Skogman och Ida Holm, två av de mer framträdande spelarna i Helton under kvällen. Lagen följdes åt målmässigt fram till några minuter in i andra halvleken. Då gick Helton ifrån till en sexmålsledning 20-14. Och efter det så kunde Helton bevaka ledningen till slutet och vann med 25-20. Ida Holm blev matchens lirare med 7 gjorda mål. Och Karin Nulén, Emmy Holsten Skogman och Lotta Kulju gjorde alla 3-4 mål i matchen. Tabelläget efter kvällens match mot Kärra ger Helton en liten men teoretisk chans att nå ett slutspel. Ni var lite trögstartade idag. Ja, jag tror det sitter nog ganska mycket i huvudet. Vi kom från en kanonvinst och så möter man jumbolaget liksom. Så jag tror det på grund av det att man går in och kanske undermedvetet underskattar. Hur kändes det efter förra säsongen? För jag menar att du har ju tagit klivar nu. Ja, nu så helt plötsligt så har man ju fått kliva fram. Och jag tror Allsvenskan är ju en serie som passar oss väldigt mycket bättre än Elitserien. Just med tanke på att vi är ett väldigt ungt lag och ett helt nytt ihopsatt lag liksom. Så få utvecklas här med tanke på att vi bygger ett helt nytt lag, så tror jag det ger oss väldigt mycket bättre förutsättningar för att klättra upp till elitserien kanske nästa säsong. Och känns det som att det har tagit steg för steg nu? Ja, absolut. Vi gör ju små steg varje dag, sen tar vi ett steg tillbaka, vi gör några plattmatcher och sen så går vi och vinner mot serieledarna liksom. Så vi tar kliv framåt och så ett tillbaka och så två framåt liksom. Så. Det är i princip ett nytt gäng. Ja, precis. Ja, gud ja. Och vad ska man säga, högsta, jag är väl bland de äldre nu till och med. Och jag är ju bara 21 liksom. Så det är ett väldigt ungt lag och det är inte många som har spelat på högre nivå. Jag har ju bara spelat i Lilsen ett år tidigare liksom. Så det saknas ju lite rutin, så vi håller på att anpassa oss. Kul och en stor roll. Ja, verkligen. Jag har ju fått mycket mer förtroende i år. Med tanke på att jag har spelat ett år innan. Så det är jätteroligt att faktiskt få ha lite ansvar på axlarna liksom. Och det har ju gett resultat och få förtroende. Ja, vi tar 2 poäng. Det är väl det viktiga. Alltså sen hur vi presterar första halvlek. Det är trögt för oss i början. Det är kärvigt. Vi gör målvakten till vi gör den jättebra. Men andra halvlek höjer vi oss och visar ändå att vi förtjänar att vara i toppen i Allsvenskan. Så det är bra. Kom in i laget förra året och nu har du fått en stor roll. Ja, jag har fått det. Men de flesta spelarna slutade förra året som var tongivare. Och så det är typ på 9 meter. Där är det jag, Lotta, Moa. Och sen är det ju underifrån och Wiklund är med. Och då blir det att man måste ta ansvar, annars får man inte spela. Vad känner du att du utvecklar då? Allt. Alltså jag får jättemycket förtroende av ledarna och då utvecklas man. Alltså det går ju inte att inte utvecklas. Jag får spela jättemycket och jättetacksam och glad för det. Det är kul med handboll och du ser fram emot en ny säsong. Ja, jättekul med handboll nu. Så vi får se vad vi tar oss an. Säsongen börjar ta slut. Ja, det är bara en match kvar av en serie där det har gått upp och ner. Väldigt roligt att få ta 2 poäng på hemmaplan. Det känns väldigt skönt. Vad säger du om matchen? Ni var lite trögstartade.
Alltså vi kom fram till lägen, men på något sätt var vi rädda i avslutet. Vi kom fram till många goda frilägen som gör deras mål att väldigt, väldigt bra i första halvlek. Och det rättar vi till i andra helt enkelt. Vi kommer ju fram till samma läge men sätter bollen istället. Så att, det är lite attitydförändring bara. De var lite rädda i första men klev fram lite bättre i början av andra. Sen blir ju, ja, slutet blir ju väldigt ryckigt med mycket utvisningar och sådana saker. Va? Så det blir lite krång. De går upp och försöker jaga och... Så det blir lite fram och tillbaka, va. Men väl, kul att vi lyckas hålla i det. Och i det viktiga läget när de kliver upp på två mål. Att vi lyckas göra några mål där. Så det var väldigt bra. Sammanfattar säsongen lite då? Ja, säsongen har som sagt varit upp och ner. Lite ryck i den också. Vi har ju en ny grupp som vi har jobbat med. Och haft det som ambition att försöka jobba ihop laget på ett bra sätt. Hade som huvudmål att liksom komma på övre halvan av tabellen. Jag tror att vi har lyckats med det nu med den här segern. Så vi är relativt nöjda helt enkelt. Det är klart att det finns alltid matcher som vi kunde ha gjort bättre och så vidare. Men sammantaget så är vi väldigt nöjda med säsongen. Ja, när man åker ur en division, det är ju, många gånger så kan det ju bli ett fritt fall. Men jag har ju stoppat upp det där och fått lite nya tjejer och ja. Jo, så är det ju. Och, jag menar, vi visste ju i princip ingenting i höstas när vi startade hur det skulle vara. Vi fick in gruppen ganska sent också i slutliga gruppen, så att det var ju lite oro så. Men vi satte oss ner och pratade och satte oss mål och skulle jobba lugnt och fint för att liksom klara av. Vi märkte ganska direkt att vi är rätt ute helt enkelt med vår målsättning och med gruppen, så att nej, det har blivit bra. En del tjejer som har utvecklats väl också, kan du nämna några? Ja, vi har sett, men alla spelare, rent spelmässigt har vi ju utvecklats allihopa. Juniorerna växer med varje dag, som sagt. Spelare som Emmy har tagit stora kliv, varit väldigt bra. Ida har gjort det bra framåt, bakåt, Lotta. Så det är ju väldigt bra spelare på många positioner som har faktiskt tagit steget, och det är det vi vill som tränare. Det är att utveckla laget, och det tycker jag att vi har sett. Emmy Holsten Skogman, säger vi, Ida Holm, ja. Pratar om Lotta Kuljo också. Ja, så, tränar du laget nästa år? Det vet jag inte. Men grattis till en bra säsong. Tack. Tack. Ja, Karin, det blir handboll det här år också. Ja, det gjorde ju det till slut, och det är en sån här dag, så är man väl ganska nöjd med det. Och du har ju varit runt där kanske... Sådana i din ålder och sådana som varit äldre än dig, men nu är du ju äldst. Ja, Lina är faktiskt äldre. Men nej, men det är kul, och det är ju en helt ny roll att vara tanten i gänget. Och, alltså de flesta är ju som jag var när jag började. Och, ja, men runt 20, och man vet ju exakt vad de går igenom och tänker och funderar på. Så det känns faktiskt ganska skönt att vara lite äldre faktiskt. Man är lite lugnare, även om man är ganska stissig som person, så känns det bra. Mittenlag här, då är det här nya laget, och det finns lite utveckling här, va? Ja, men absolut, och när det finns tjejer som, ja, men jag menar Johanna och Sjölund, och som gör en sån match som idag, som bara liksom, ja, men kliver på mål och är orädd, då har man ju verkligen hopp om framtiden, för det är en riktigt duktig tjej, och Wiklund också med den bussen. Ja, det finns liksom potential, och nej, men jag tror på det här laget absolut i framtiden. Säsongen förra året tog slut med, i och med helsedan, och roligare slut i år då? Ja, men det är ju inte slut än, så jag vågar inte hoppas på för mycket, men vid den här tiden förra året så var jag väl mindre pigg och mindre glad av mig, så det är klart att jag föredrar det här. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Och Promkanalen Fastigheter.